Go Flip Skåne! Välkomna till veckans avsnitt 5. Nu kör vi igång! Tjena Flipskåden och välkomna tillbaka till ännu en fredag, ännu ett avsnitt utav veckans trick. Och idag är det ju en speciell dag här, Oskar. Ja, det är det ju verkligen. Oskar här, Dunder Cyclip Master of the Tunnel Flipping, ja. Har ni ju sett innan, han har ni ju träffat på i alla fall 2 videos här nu. Exakt. 2 videos här och mer kommer det bli, hint hint. Garanterat. Och vart är vi någonstans? Det här är ju lite annorlunda för er kanske, eller några av er kanske har sett. Jag har 2 gamla videos ifrån det här stället. Och för er som inte har sett det här stället så är det här X-Flow i Jönköping. Fetaste parkourparken i hela Sverige. Ja, trickinggolv, grop, studsmatta och en riktigt nice parkouruppbyggnad. Det finns lite hinderbana och grejer här. Det är sjukt nice. Oskar, du och jag är ju som ska köra veckans trick här idag. Och det här är din premiär. Precis. Det här är Oskars premiär, så nu måste ni välkomna honom med öppna armar här och spamma Oskar G. Check in honom på Instagram, jag kommer länka till här nere. Boop. Där har ni det. Och ja, mer än inte att säga, utan jag hoppas att ni tycker det är nice att vara här. Jag tänkte att det är skönt med lite omväxling. Nu har vi varit på jobb väldigt mycket. Tänkte det är kul att få lite nya marker och testa lite nytt också. Och ja, ni vet ju hur det här går till. Redan nu smattar upp pockorna, ta lite choklad, ta lite chips, vad ni nu vill ha, lite Fanta, lite vatten, någonting. Så ska vi köra igång med det här. Och för er som inte har sett den här serien förut så är det där ni lämnar kommentarer ner i kommentarsfältet som vi ska testa på att göra. Så kommer vi välja mellan era kommentarer i nästa avsnitt. Så vill ni ha en chans att bli stärade i det här veckans trick, så glöm inte att kommentera där nere. Lämna en like så blir jag superglad och det visar att ni vill ha den här serien ännu mer. Men nu Oskar, nu kör vi igång! Det är din premiär, du får välja första kommentaren. Åh, vad kul, okej. Let's go. Woho! Har du lyckats välja? Jo, jag tror jag hittat den här. Från Edvin Holm. Okej. Ariel 360. Ariel 360. Jag tänker, vi kör den på vanliga tumblinggolvet. Direkt på eller ska vi köra lite från en höjd eller tänker du? Jag har ju den här halvcylindern här som vi kan lägga bara för att få upp lite höjd. Ja, det kan vi göra, liksom ett litet steg sådär. Och sen en kraschmatta efter, för jag kommer krascha ett par gånger. Nej, det kommer du inte göra, du kommer sätta den där direkt. Ja, vi får se. Ja, nej men vi kör väl. Ariel 360 kanske blir som en Ariel Dub, jag har ingen aning. Kanske blir supersnyggt. Ja, det kanske blir supersnyggt, det kanske blir trams, jag vet inte. Men, tack så mycket för kommentaren. Edvin Holm, nu kör vi Ariel 360. Okej, så nu har vi satt den här lilla kuben här till en kraschmatta så det är fullt säkert. Oskar bygger upp med ännu mer mattor, alltså det finns så mycket grejer här. Man skulle kunna bygga ett helt fort av allt det här, det får vi göra i någon video. Ja. Bygga upp ett stort hus där vi kan bosätta oss. Det hade varit riktigt roligt. jag såg det, det blev som en dubb. Jag trodde det skulle bli som en dubb. Det var jättesvårt att stanna. Ja, jag märkte det. Shit, men det är ju häftigare. Kör vi en Ariel dubb, det blir ju bara bonus då ju. Vi får väl hoppas nu på att det är många tricking-kommentarer här, alltså, det är ju tricking-golv här och det är så sjukt kul att tricka. Och jag hoppas att ni tycker det är kul att kolla på de här, för det kommer nog bli mycket sånt i framtiden med lite tricking. Och, så har ni något i tanken, skriv det till nästa veckans trick. Ja, så får vi se, då kanske vi gör det här igen och kör ännu mer tricking, lite såhär tricking-episod. Men vi har ju även trampolin där borta, så det går att köra där borta också, men tricking är nice. Tricking är nice. Tricking är gött. Oj! Blir det så då typ? Ja. Så nu försöker jag bromsa upp här så att jag skulle landa där. Såg det bra ut? Såg det rätt ut? Jag tyckte det var bra. Okej, Jag tycker det är svårt bara så enkelt, så jag ska nog försöka landa dubben. Ja, men kör på det. Alltså, det är ju fetare om du gör den. Här kommer han i full kareta. Labba, trycker iväg. Åh, ja då! Kolla, det är ju dubbelskruven. Oh. Kör en till. Du ställer den. Okay. Easy. Apport. Åh. Nej, vad nära det är! Alltså, det är så sjukt nära. Åh, vad läskigt. Dude, nej, men det ser så fett ut. Tack. Jag tror jag skippar. Kanske i slutet mot videon. Ja, okej. Men jag kör en dubben då bara för kul. Jag vill känna på den. Det var jättelänge sedan jag gjorde det. Så det blir kul att känna på den igen. Okej, vi går vidare. Det var helt okej ändå. Det var bra. Wow! Okej, jag har en kommentar här nu då. Nästa kommentar. Kommentar nummer 2. Inte kommentar nummer 3. Vi kör en kommentar från JKPG Flippers, vilket är swinging gainer ner till foampitten. Och här har vi ju bar till foampitten, vilket är så nice. Det har vi inte på jam, så det skulle varit svårt att köra. Vi skulle ha försökt det från balken eller någonting. Men här, perfekt! Super nice. Och jag är rätt bekväm med mina swinging gainers, så jag tänker jag kör en dubbel swinging gainer eller något sånt där. Är ni redo på det här nu eller? De är så redo de kan bli. Världens finaste dubbel swinging gainer är på G.
Oj, oj, oj. Damn, alltså det känns som att jag skulle kunna trippla det där. Du hade helt klart höjd det. Det kändes verkligen som det, men jag är rätt nöjd med det ändå. Oskar. Yes, då är det min tur. Här, nu kör vi. Jag är jättespännande, jag har faktiskt aldrig sett dig göra en swinging gainer, tror jag. Jag har inte det. Aldrig någonsin. Premiär. Det blir premiär. Måste bara stänga fickorna. De, det är viktigt. Det är viktigt. Ja, lycka till. Tack. Jag kan bara vara kallt för det här. Nej, det är bara släppa. Nej, jag är för svettig om händerna. BRB. Du har mita. Inte tillräckligt. Du grejer det här, jag tror på dig. Ja då, enkelt. Sjukt nice, känns det bra? Ja, ja, det är bara släppa bara. Ja, ja, det är det. Alltså, swing gainer. Alltså, den är otroligt lätt, men i början är den sjukt läskig. För det känns som att man ska slå i fötterna i baren, men man gör inte det. Det är bara släppa och bara låta ödet ta den dit man kommer. Precis. Från The Raven Go. Right. Och då är det klockan i sideflips som klockan vi ska göra. Klockan i sideflips. Oh, jag kommer ihåg förra veckan så körde vi ju klockan i backflips. Ja. Och då körde vi att jag körde en, nästa två, nästa tre. Jag tänker vi kör ungefär likadant, samma regler. Men det blir ju svårt att göra på mark. Mm-hmm. Men vi har ju en studsmatta hemma. Vi har ju det. Så vi försöker köra på den här då, tänker vi väl. Yes. Och du valde kommentar, så du får ju köra den första sideflippen. Ja. Får vi se, jag kommer ta dig hårt, Oskar. Kanske. Det har vi första, nice. Bra gjort. Bam. Då är det tre. Enkel. Det är snabbt det här ju. En. Två. Tre. Ja då, superlätt. Oh. Easy peasy, squeezy, lemon cheesy. Jag tycker det är lättare att göra bakåthållt än en sideflip. Jag tycker side är enklast. Men du är ju en side-oman. Snyggt. Nu hade vi fyra, då är det fem redan. Oj, det går fort. En, två, tre, fyra. Jag gillar hur du bara körde runt. Det är så liten matta, man måste ta vara på utrymmet. Ja, den är ju inte lika stor som den i jump, men den är riktigt bra är den. Ja. Men det är ju lite till för att man ska köra ut här i gropen. Ja, det är bra tryck i den. Nej, bra tryck är det. Du flög nästan upp i taket. Oh. Känner du det? Du var nära. Alltså. Ja, jag kände hårstråna nudda lite. Så ta inte i lika mycket nästan. Nej. Är det sex nu? Holy macaroni. Se hur det här går. En, två, Det gick ju. Det gick ju skitbra. Shit. Det känns bättre nu faktiskt. Oh, nu har jag kommit in i det här lite. Sju stycken, Oskar. Åh, vad läskigt. En. Två. Tre. Fyra. Fem. Sex. Jag trodde flera gånger att det skulle bara flyga iväg. Jag med. Jag tror det blev åtta. Blev det där? Jag räknade till åtta. Ja, då kör du nio. Nej, okej, jag kan testa. Jag försöker med nio då. Alltså, shit, det var sjukt att jag har sett någonsin. Sjukt bra, det är jag. Landade här. Och så, nej, jag vet inte vad som hände alltså, men jag torskade. Nej, om du sätter 8 eller 9 nu, då har du vunnit, Oskar. Okay. Då har du tagit med det här. Ja. Men du är ju, alltså, ni ska veta det här, Oskar här är så sjukt duktig på sideflips med. Du är ju stjärnan i det. Tack så mycket. Så det gör mig inte jättemycket om jag torskar det här, men det är inte kul. 8 stycken, eller hur många skulle jag göra? 8. Sätter 8 nu, då har du vunnit. Första veckans trick och du har chansen här att ta mig i en tävling. Ja. Det här är inte bra. Det känns väldigt bra. En, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nej! Grattis till Vincent, vad snyggt jobbat. Tack. Bra. Nu vet ni vem som bestämmer. Ja, nej. Det här var grymt snyggt, grymt snyggt. Vackert. Alltså, nu vet ni vem som bestämmer. Ja, nej. Alltså ännu en gång bara körde så här virvelvinden på hela studsmattan. Jag försökte hålla mig på en så här rak linje, men det funkar inte så bra heller. För jag åkte typ lite framåt. Och innan jag går vidare till nästa kommentar igen, jag vill säga en sak till. Och det är att alltså, vi har vuxit så snabbt nu. Jag vet inte om vi är uppe på 1,2k nu eller om vi är väldigt nära, men det är så sjukt kul. Och alla där ute, tack som bara den för att ni prenumererar, för att ni tittar, för att ni gillar. Alltså jag blir så glad av allt ni gör, allt ni skriver, allting. Och det är väldigt, jag vet inte vad jag ska säga alltså. Jag är mållös. Och det är bara så kul att göra det här. Och det är tack vare er liksom. Så är ni där ute och inte har prenumererat ännu och titta på mina videos, gå ner, joina skåden. För vi, Flipskåden, vi är den bästa skåden på hela YouTube. Och vi ska ta över YouTube Sverige med storm!
Men nu går vi vidare till nästa kommentar. Jag ska välja nu. Haha. Wow. Kommentaren är ifrån Abbebabbe och han säger: gör en kort dubb. Och det här är lite tricking igen, ja. Vilket är perfekt, för vi har ju trickingalor att köra på. Precis. Oop. Och för er som inte vet vad det här är en hjulning till en, vad ska man säga, alltså en framåtvolt med, alltså det är ju dubb, vilket betyder dubbelskruv. Exakt. Men det är egentligen typ en och en halv skruv blir det ju. Ja, man börjar ju från sidan. Ja. Så det blir inte riktigt två skruvar, men man säger kort dubb ändå. Men det är väl det vi ska göra. Och det är okej okay att köra en vanlig kort fullmät, tänker jag. Tack. Och om man vill linea får man göra det. Ja. Men sätter man en kort dubb, då är det nice i alla fall. Och jag har gjort det här, den är inte bra än. Det här är något jag vill träna på liksom och få den bättre. Så det är jättekul att ni kommenterar det här. Lite tricking, det är bra. Bra hörni, shoutout. Have a bave, my man. Då kör vi, Oskar. Yes. Det är ju jag som ska börja. Ja. Okej, okay, jag kommer börja nu med att köra bara en vanlig kart full typ. Lite så här övertwistad, bara få känna på det i början. Och sen nästa gång, då smäller det. Åh, oh, vad fin. Det borde gå. Jag tror jag har det. Det är bara en halvskruv till där. Men det är det att den där lilla halvskruven strular till i huvudet på mig. Och så bara går jag rakt in i skruven och får ingen höjd när jag dubbar oftast. Men idag ska vi ändra på det. Men Oskar, ja. Nu är du. Ja. Nu är du. Oh, nice. Vet du vad du kan testa? Det var skitbra. Försök när du landar. Det drar runt pytte lite till. Okej. Så när du är klar med halvskruven där så bara twistar du pytte lite till. Okej, ja. Mm. Men det ska jag göra. Ja, men då kör jag igen här då. Ja. Ska testa dubba då. Får se hur det går. Det tycker lovar jag. Ingenting, men förhoppningsvis landar den på första så vi slipper göra den igen. Fast den är kul, den är skitkul. Den är rolig faktiskt. Jag kom jättesnett. Ja. Jag kom snett igen. Nästa gång. Ska du testa dra över den lite till nu då? Pyttelite. Ja, pyttelite. Jag nöjer mig med det. Ja då, jo då, men det är på väg, det är bra. Oh, läskigt. Ja, det är lite läskigt, men det är bra. Så bara försöker man ta lite till i taget så här, och sen går man in för dubben då. Exakt. Men ja, jag ska väl testa dubban nu då. Jag ska inte fega ur, jag ska bara köra. Är tanken. Jag måste bara sluta komma snett, det är det. Nej. Missa mattan. Okej, jag vet vad felet är. Strumporna som vi har på oss här gör att det blir halt. Exakt. Så nu är de av, tårna är fria. Nu kör vi, Oskar. Nu är det lugnt, nu har vi det här. Yes. Easy peasy, squeezy, cheesy. Oh. Nej, nu kör vi en Hampus. Nu kör mitt insteg. Ja då, bra! Bra, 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 bra. Nice, bam, snyggt. Där satt den! Jag sa det! Superlätt, superenkelt. Landade här nere som en liten eskimo, men det gick otroligt bra. Den är stompad, den är landad. Är vi nöjda eller ska vi köra något mer på den? Jag kan försöka dra över den lite till. Ja, men gör det. Sista försöket nu. Kör, jag är nöjd i alla fall. Jag landade den bra. Det var mer. Ja, det är så här man sätter sig ner med stil. Ja, enkelt. Varje dag när jag ska glida ner i soffan, kolla lite serier, då är det så här jag gör det. Rätt ner i soffan, så har Pringles-röret redo där. Ja, ja. Slinker ner i handen direkt. Ja, men bra jobbat. Tack så mycket. Sjukt bra. Nu går vi vidare till nästa kommentar, det är din tur att välja. Ja. Let's go. Wow. Vi har hittat den här som är ganska rolig. Ja. Jag gillar ju sideflips. Ja. Och då hittade jag den här från Jakob Simic. Chick. Ja, okej. Okay. Förlåt om jag slaktar ditt efternamn där. Det var absolut inte med flit. Men det är gör double side flip. Ja, okej. Okay. Och nice. Det är ju ganska enkelt på trampolin. Så jag tänker att vi ska försöka göra det här. På golvet? Mm, jag tänker att vi har någon liten ramp. Ja. Kanske en kraschmatta. Jag har landat det där. Mm. Ja, men det blir nog fett där. Ja. Så du får väl köra lite byggare bob här, bygga upp något och så kör vi på det. Det tycker jag. Jag får bara köra på det du bygger. Ja. Och tack för kommentaren. Ja, tack alla som kommenterar. Vi har ju svårt att välja alla kommentarer för det skulle ta väldigt lång tid att göra en videon. Även fast jag skulle vilja så är det lite omöjligt. Men tack i alla fall så mycket för kommentaren. Nu ska vi kolla på Oskar här när han bygger bob. Det är jobbigt att hålla på och dra alla grejer. Så jag tänker så här, vi kör en liten snabb bygge här. Så vi bara kör här. Vad säger man? Knäpper med fingrarna så bara kommer allt. Är du redo? Ja, jag är redo. Ja men titta, det gick ju skitsnabbt det här, Oskar. Ja, bra byggt, supersnyggt. Ja. Här har vi då bygget, en kil, matta, ja det kan ju inte bli dåligt. Nej. Det här kan bara bli bra. Exakt. Och du valde kommentar, Oskar. Så jag börjar. Precis, du kan det här nu, skitbra ju, kolla. Han lär sig skadan, det här kommer ju bli superbra tror jag.
Oh, ja, det där kan gå ändå. Det kan gå. Jag ändå. Chillade lite där. Kände lite på den. Se vart jag skulle landa. Ja, men det där var ju jättebra. Ja. Klint, det där kommer du nog landa. Det är lite nervigt, men det är bara att köra. Nej. Den gled lite. Ja, jag kände det. Allt bara gled lite där. Jag har en plan. Har du en plan? Jag har en plan så att den inte glider. Ja, Oskar har fixat glidproblemet. En liten sån där rackar. Rackare. Precis. Emellan, ja. Nej, men din tur igen. Oh, det är nära, det är nära. Jag måste ta i men den gled lite nu med. Gjorde den här? Lite, pytte. Oh, vad har du gjort, Hampus? Vad har jag gjort? Ja. Jag har lagt till en liten till matta bara. En liten till matta. Så att vi är super safe. Super safe. Super, super safe. Jag fick inte in ben alltså. Jag låg där och bara, kom igen! Så bara, kom marken snabbare än vad jag trodde. Ja. Men nästa gång har jag den där. Nu har jag känt på det i alla fall. Nu körde jag. Bra försök. Om du inte sätter den nu, då sätter jag den efter dig. Bara så du vet. Okej, okay. Kommer ihåg det. Megasatsen. Inspringet är bra. Och där. Oh, det är nära nu! Oh, det är nära! Shit! Så jag satte den inte, jag ljög. Jag är lugnare, Oskar. Nej, okej, nästa har jag. Nu tar du. Yes. Ja, det blir mycket på den här sidan, alltså. Den var tyngd. Det här är svårt, alltså. Jag ska klara, alltså det är inte mycket höjd. Det är mitt knä. Du ser, alltså det här är inte mycket höjd att dubbla ifrån. Kolla, nu kommer inspringet här. Full fart, han trippar lite. Nu kommer Sunga sig. Åh, oh, där. Åh, oh, vad nära där! Det är så nära! Attans bananer! Jag kunde inte säga det bättre själv, Oskar. Men, nu sätter jag det. Säger det hela tiden. Kommer fejla igen. Det var sämre. Alltså, jag kom inte in... Nästan vart den sämsta. Ja, jag tror det. Alltså, jag kom inte in i grupperingen. Jag måste försöka komma in där, för det är där jag spinner som tusan. Ja. Nu kommer jag dit och får bara få tag i ett ben i taget så här, så blir det papp, papp. Pappa. Och sen känner jag, nej, så fort jag får tag på benen så bara landar jag. Jag hinner inte göra någonting i luften. Men nästa gång. Okej, vi kör två försök till var då. Ja. Om det inte går, då kör vi på trampolinen. Yes. Och maxa, upp. Åh, oh, det är så nära dig på fötterna. Alltså det är ju där. Ja, jag vet, du landar ändå på fötterna, det är inte jag. Jag landar på sidan. Varför är jag så sämst? Oskar! Jo, nästan. Närmare än förut. Det är ditt sista försök nu, Oskar. Ja, jag vet. Sen blir det studsmatta. Och upp. Nej, det är så nära! Jag måste köra en snabb. Okej, kör en till. Hej då. Kom igen. Och... Nej! Nu har vi kört den här länge. Ja. Jag är helt slut bara från den här dubbelsidan. Den är jättetung. Ja. Nej! Skit också. Okej, okay, nu har vi kört på den här dubbelsidan allt för länge. Jag är helt slut. Oskar. Jag också. Vi kör ut på studsmattan. Man får välja om vi kör till gropen eller inte då. Ja. Ja, vad väljer du? Jag har kört till gropen. Du kör gropen. Ja, jag får se vad jag väljer. Ja. Oj. Du kör också till gropen. Jag kör till gropen. Jag är för trött. Jag måste chilla. Då omplacerar vi oss. Omplacerar dig. Är du med? Yes. Dubbel. Enkelt. Nej, okej. Okay. Skåden, det blev en kort men intensiv veckans trick idag. Oskar, tack så sjukt mycket. Det var jättekul. Ja, och jag hoppas ni tyckte det här var kul att vi var på X-Flow för första gången och körde den här serien. Och tyckte ni att det var kul, glöm inte att kommentera det så kan vi göra det här i framtiden. För det är fett möjligt. Glöm inte bort nu allihopa. Ha det bäst. Ha en sjukt trevlig helg så syns vi i nästa video. Oskar, du kan få äran här nu. Du vet hur jag gör min outing eller? Du har sett mina videos så att du borde ha varit med ändå i lite. Du vet vad jag gör? Jag kan säga, och så kör du handen. Ja. Är du med? Ja. Ha det bäst allihopa, nu syns vi i nästa video. Peace!